Tjena, Epic Sports här igen, ännu en lördag eftermiddag. Idag är det, ser det ut som förrände att jag är ganska förkyld, så vi kan absolut inte vara utomhus idag. Så som substitut bara hade vi tänkt att köra lite bordshockey, precis vad vi håller på med just nu. Ja, reglerna är enkla. Alla som vill får spela. Här är bänken för bordshockeyspel. Kan komma och filma lite närmare. Här har vi just Kanada och Sverige på banan. Ja, då kör vi igång, tänkte vi. Tänkte öppningsmatch mellan Niklas och Axel. New York Rangers mot Toronto. Jag är förutom, jag är Kanada och Johan bakom kameran är Sverige. Domaren tänkte signa Santons sida. Yes. Axel, du får berätta om det. Hur funkar det här då? Det är svårt. Okej, då kör jag på det. Jag säger krona. Det blev en, vad är det här för någonting? Det är lite klave. Och jag väljer sidan vid dörren. Då ska vi byta ut laget. Yes. Vi återkommer. Nedsläpp, pucken ser ut sådär. Då kör vi. 1, 2, 3. Nej! Har det blivit mål? Han satt en direkt. Ofta direkt! Vad händer? Axel, New York faller. Starka känslor. Yes. Nu sitter Axel och pratar om polacker som städar. Jag konstruerar sig inte på matchen. Det är 50 sekunder kvar och vi ska ställa ner fortfarande 2-2. Det går så långt så att det är straffläggning här. I Lövers lina arena. Vi satte näst. Oj! Han har vi ett direkt! Tack. Jag vill tacka min mamma, pappa och mina systrar för den här otroliga matchen som jag gör. Avgör enkelt i gruppspelet. Nej, det är tragiskt att vara två. Första matchen vann Axel. Han vann inte allting. Han förlorade Niklas med 3-2 efter straffar. Och jag vann över Johan med enkla 3-0 efter en vanlig simpel. Och vi underhåller. Tänkte även passa på att tacka våra underbara sponsorer till den här matchen. Här har vi Japp, choklad, Rabbit, Gildo, Fjällgrint med som här, Lundgrens spelare, Hoppa, Falcon, Lidbergs alla där. Ja, tillbaka till matchen. Måste öva till lite ljud. Ja! Oj, nej! Nej! Du har missat mål! Det är mål när jag filmar mitt ljudpynt här hemma. Gud, helvete. Ja, Niklas gör 1-0. Skitlad. Johan, inte lika glad. Vi är tillbaka till matchen för att kolla om Johan kanske gör sitt första mål. Nej, det blir lite som när man gör så mycket mål. Det fan är ju två. Då vill man ju bara spela. Axel kan inte släppa in dem. Yes. Det var dags för första semifinalen med Axel. I rött och Johan i blått. Eller gult eller vitt, vad fan man nu vill säga. Olika färger. Han har röda byxor och Johan blå tröja. Vad fan, nu kör vi. 1-2-3. Då kan vi berätta att den första semifinalen gick så att Axel vann med 2-0. Mannen bakom kameran. Då får vi se vem det blir som står på motståndet. Nej. Personligen vet jag inte vem som är enklast. Båda ser ganska svaga ut de här spelarna. Vill du berätta vad som hände i min forskning? Åh jävlar, det sprack! Om man säger såhär, åh jävlar! Niklas slog Sanne och Kristian. Om man säger såhär, det är gott! Men, är tiden stoppad eller? Ja, det är stoppad. Ja, det är semifinal full med känslor. Jimmy satte 2-0 och känslorna kokar. Ja, jag kan släppa pucken. Nu är yeah, sunshine it doing it like this away. It's a 5-star, doing it like every day. Pick mama up, riding with the paper plates. Big houses, 20 meals on the steaks. Brought her to my town.
kör vi. Och det är all in från början. All in. Mina första prestationer i gruppspelet speglade inte riktigt slutspelet, för det kändes som att jag hade koll på det. Sen så fick jag stryk av mannen där borta två gånger. Råkade ha sönder hockeybordet som jag... Det var ändå dagens bästa. Ja, det var lite roligt faktiskt. Vi kan väl säga så här att jag var inte toppform, så att säga. Ja, precis. Dagens poäng. Ja, jag drog hem 3 poäng och ligger då på 11 i samma dag. Jag drog hem 2 poäng, ring 13. Och jag tog hem 1 poäng och ligger på 6 poäng. Vad fan har jag för poäng? Jag vet inte. Jag vann 4 poäng, då är alltså... Jag har 9 poäng. Jag har 9 poäng. Ska vi börja stumma redan? Ja, det var för oss. Ja. Ha en glada. Tja tja. Johan, ska vi ha lite... Här har vi en fruktskål. Ska vi se. Alltså det är... Här kan du.